utlovat senast ska vi ta itu med Steins nya uppdrag. Och eftersom han numera litar på mig, då jag är vänligt inställd med Jordviksstallet, så berättar han en hemlighet. Och det är så att Herman är faktiskt inte alls på semester, utan Herman har låst in sig i sitt hus och gömmer sig från Jack egentligen. För att Herman har så sjukt mycket att göra och han orkar inte med allt konstigt som händer här. Så jag ska göra en hemlig knackning på dörren och så ska den berömda Herman bara dyka upp. Puff. Så jag ska springa iväg till Hermans hus. Hermans hus ligger där borta. Det är ett väldigt fint hus kan vi säga. Så vi bara drar runt här. Och så ska jag parkera Ivy utanför för att jag kan inte ta med hästen in. Det funkar inte så bra. Så stopphållet. Nej, visst, jag behöver ju inte den just nu. Så går fram hit och knackar. Knack. Knack. Och knack. Puff, där har vi Herman. Herman äger ju det här stället. Och ni som har spelat Starshine Legacy eller Star Stable Höstryttaren känner igen honom. Han dök också upp i Star Academy. Minns inte exakt vilka avsnitt. Jag tror det är nummer 3. Möjligtvis 2:an också. Naja. Det är Herman i alla fall. En av de mest kända karaktärerna här. Och eftersom han äger det berömda Jordviksstallet så vet alla vem Herman är. Och han är ganska högt respekterad här i området. Men Herman vill absolut inte bli borgmästare. Han har ju en massa annat att göra. Så han kan ju inte driva Jordviks mest berömda stall samtidigt som han är borgmästare. Det funkar ju inte. Samt att GED håller ju på med en massa lömskheter. Och Herman kan ju inte låta det bara slinka förbi honom. Men det kan hända att folk tjuvlyssnar här, så att vi går in med Herman i huset och ser vad han har att säga om det här. Mm. Så. Som ni ser så är det här Hermans lilla kök. Han har ett rum, han har inte ens en säng. Han har en bild på Starshine här ovanför bordet. Starshine är Lisas häst, en ödesryttarhäst. Vi har sett honom ute i Gröndal. Så är det. Ja, vad har hänt med borgmästare Evelyn? Det är många skumma saker som händer i området. Men ingen vet riktigt vad GD håller på med egentligen. Det är något jätteskumt som de gör. Och det här att borgmästaren försvann medan hon skulle träffa dem, det är ganska oroväckande. Bara att ingen vet ju någonting egentligen. GD har fått tillstånd att prospektera efter mineraler runt om här i området. Och frågan är exakt vad de ska göra med de där mineralerna. Herman tror att någonting är riktigt illa här. Han har ett väldigt grovt underbett. I alla fall. Herman klarar inte av att prata med Miss Drake som har koll på skutan för att hon vet att Herman kan vara trubbel. Men Miss Drake har inte träffat Penny än. Så kanske ska Penny försöka snacka med henne och se ifall vi kan lösa det här. Så ja, vi ställer upp. Jag måste ju alltid göra allting här. Så jag tar min ponnyhäst och jag rider iväg till Miss Drake och ska se ifall jag får någon ordning på det här. Och om jag otur så blir jag anställd av henne. Om jag har tur blir jag anställd av henne. Jag är så illa tvungen oavsett vad. Men ja, vi kutar iväg. Jag spurtar på min lilla snigel. Jag hoppas på det bästa. Långsam som jag vet inte vad. Jag tror att hon är söt. Det blir ganska skönt faktiskt att byta upp mig till en snabbare häst än. Men ja. Det måste ha en ponny i spel tycker jag. Jag har 4 på mitt vanliga konto. Ponny är fina. Så, vi rör oss förbi GED-snubbarna och hittar här Miss Drake. Och det här är en av de mest ondskefulla karaktärerna vi har mött än så länge i alla fall.
Hon lever för att plåga folk. Jag har träffat GD Jarlahimskontoret. Det är bra. Hon ska torka sina skratttårar för hon tror inte att jag skulle kunna jobba för henne. Nähepp. Jag har ingen större lust att jobba för henne, men jag är sådär tvungen för att hjälpa Herman. Ja, jag sviker vem som helst för löneförhöjning. Allt för lite pengar. Nej. Det viktiga nu är bara att jag ställer in mig ordentligt hos henne och försöker bli anställd. Jag ska få ett anställningstest. Jippi. Ska vi se om man lyckas med det? Jag börjar nu. Hoppsan hejsan. Okej. En av mina anställda kommer 5 minuter för sent till jobbet. Han säger att han är sen för att han var tvungen att skjutsa sin sjuka mormor till sjukhuset. Vad gör jag? Vi gör så. Jag får en bonus med att öka min avdelningsvinst. Hur gör jag för att få den? Så där gör vi. Alltså, målet med det här är alltså att bara vara så otroligt snickad som man bara kan och bara förstöra så mycket som möjligt för andra människor. Det här som pengar. Och kolla, ett perfekt resultat! Så självklart är jag just nu nästan typ anställd. Eller jag är typ pryare, jag vet inte vad jag är för någonting. Men Mr. Drake är glad för att jag var ju så skoningslös. Jag kan lura henne och komma undan med det ganska bra ändå, tror jag. Gud vad trött det blev. Jag får en arbetsuniform. Men jag får ingen lön för jag är inte bara provanställd. Bara tack. Då får jag följande grejer. Sist så här. Men jag har ju ingenting som matchar min ponny, så jag kan inte gå runt och se ut så där. Det funkar ju inte. Jag måste skaffa mig något schabrak eller något sånt där. Åh gud vad mycket jag fick här. Personalinspektion. Vi måste övervaka arbetarna. Så jag ska till prospekteringsstation Alfa. Och sen rapporterar jag tillbaka. Någon som latar sig, tar rast, äter lunch eller går på toaletten. Så ska... Ja. Hon är ganska grym den här damen. Tyvärr. Mineralinsamling. Vi ska samla mineraler. Vi ska hitta mineraler och samla ihop dem och återlämna dem till någon annan. Ingen mer hjärta så typ en giddis ledning. Yep. Så till Alfa. Det finns flera olika prospekteringsbaser. Det är väl Beta, Alfa, Delta, Gamma. I guess. Och så till slut meddelandet till arbetsledaren. Hon har skrivit ett litet fint hotbrev till arbetsledaren vid Alfa. Och det ska han få för att han ska skärpa till sig lite grann. Så hopp. Ingen hälsoplan för arbetarna. Du skulle behöva betala miljoner för alla skador som uppstår. Åh, stackars människor. Varför vill man jobba för GED? Om man vill det så är man inte galen. Okej, mot Alfa. Och Alfa ligger, var ligger Alfa? Alfa ligger nere för Jovikstallet vid arenan. Så vi ska ner till arenan. Och... ja, det är det. Kom igen långsamma ponnyhäst. Spring för livet. Skördebygden är himla fin. Det är den faktiskt. Det är en väldigt speciell känsla när man liksom går mellan olika områden i spelet. Och det är ju så att alla är inte gjorda samtidigt, som till exempel Målanstallet var en av de första grejerna som gjordes i det här spelet. Och det märks ju när man kommer vidare att Målanstallet är just nu väldigt vitt och liksom lite trist och tomt. Och sen är det ju så att många väljer ju att bege sig därifrån så fort som möjligt egentligen. Och det blir väl som lite så här nybörjarområden att de gärna glöms bort. Här är Beta. Var är Alfa någonstans då?
Jaha, där borta i alla fall. Glömde bort mus för att jag aldrig är där borta numera. Tänkte bara att det var en prospekteringsbas nere vid arenan, då måste det vara den här. På andra sidan ön. Typiskt. Ja, vi bara spurtar över här. Jag känner mig plötsligt jättetagg på att köpa en till häst. Men det är så jobbigt att levla dem. Och jag är för snål för att köpa nivåer. Kan man gå ner här? Det kan man. Här går vi. Och hopp, dör inte nu. Jag dog inte, men jag fastnade möjligtvis. Gjorde jag inte. Kom igen, ponnyn. Hon rör inte på sig. Så, nu rör hon på sig. Vi kan gå här först. Och så spurtar vi över här. Och hittar en hemlig plats. Gammal runsten. Det finns lite runstenar här och var. Som glänser lite lila. Vilket är ganska intressant. Så, oj. Jag ska bryta mineraler, så jag måste hoppa av ponny. Och bryta malm. Nu ska vi se det här. Vi ska inspektera den där snubben också, så vi ser att han gör någonting. Han går runt och ser lite dum ut. Det är typ på den nivån de arbetar på istället. Stopp, häst! Stopp! Men i alla fall, då jag bryter mineralprover så får jag de här små lysande gröna stenarna. Jag ger de snubbarna upp i silverglid, mina svorna dödsfiender. Men här nere så är de liksom bara, åh, en tjej på en häst, det är lugnt. Ett brev från Miss Drake. Vi ska jobba ännu hårdare. Ja, vi ordnar. Nej, för Miss Drake är ju så att om hon för sig sabbar livet för någon, så sabbar hon för deras familjer också. Så därmed är GD-snubbarna nästan till livrädda. Där har vi en till snubbe. Stopp, snubbe, stopp. Var är min sista sten? Sten, var är du? Där. Så. Då upp på häst. Och så spurtar vi upp igen. Nu ska vi se vart. Jo, men först och främst ska jag lämna mineralproven till Herman. För att jag kan ju inte lämna in riktiga mineralprover till Miss Drake. Det skulle ju inte vara så bra. För att då får ni precis som hon vill ha det. Så först går vi till Herman och säger att hej, hallå, vi behöver lite hjälp här. Han kan nog lösa det på ett bra sätt. Alltså det är inga avstånd alls här emellan. Det är så litet egentligen. Men det känns som att det är så stort, för jag rider på en så otroligt långsam häst. Parkera ponny. Så, Herman, hjälp. Vi är nu. Jag har ju fått reda på lite grann här borta. Men de har inte hittat några mineraler än. Kanske fick jag snor dem från dem. Men Herman har en bra plan. Herman går ut på gårdsplan och hämtar lite grus. Och så lämnar vi in gruset till Mr. Rick och hoppas att hon inte märker någonting. Så okej, vi ska bara liksom gå under näsan på den läskigaste människan i hela skördebygden och hoppas att hon inte märker någonting. Men vi gör så, för att så har Herman sagt. En hög med värdelöst grus.
ser fram emot att köpa massa kläder med hög bonus i typ snabbhet och rida. Så att ponnyn rör sig framåt någon gång. Det värsta med de här fina deluxetten är att det är typ ingen bonus på dem alls, så att man kommer inte så långt på dem. Jag funderar på om jag skulle köpa ett grått schabrak, för att jag har redan en grå jacka som jag har fått eftersom jag är lifetime. Dock så har jag inget benskydd matchen till. Jo, det visste jag. Jag har ju de här svarta skydden. Det är bra. Okej, personalinspektion. Och de jobbade på som de skulle, vilket Mr. Rick tycker var tråkigt, för hon hade gärna velat sparka någon. Och vad mer då? Mineralprover ska vi lämna in nu. Och hon märker ingen skillnad på dem, bara så här på rak arm. Mer då? Jag trivs jättebra. Mitt mörka hjärtas hunger blir proppmätt av all denna misär. Helt fantastiskt. Och Mr. Rick tycker att jag har potential, så om jag får bättre erfarenhet ska jag bli hennes personliga assistent. Så jag ska jobba hårt. Och ja. Men om jag sviker henne ska hon förstöra mitt liv med glädje, så jag kanske ska svika henne bara för att jag ska få lite kul. Men jag måste hämta en kopp kaffe åt henne från Stablebucks. Stablebucks är ju en liten pund på Starbucks. Ni vet vad Starbucks är, hoppas jag. Men det är i alla fall kaféet här precis utanför. Det drivs av Catherine. Ni som har gjort Alertans dag-uppdragen under 2015 har träffat Catherine. Det finns ett par andra uppdrag med det, tror jag. Det är typ... Om man träffar familjen Jarlason så... Jag vet inte när jag kommer få göra det. Jag är nämligen osäker på vilken nivå de kommer i. Det kanske är det jag får bättre rykten annanstans. Det får vi se. Nu kommer snart komma dagliga med Miss Drake. Som jag måste göra framöver. Som tur är så leder de inte något särskilt än. För att jag får bara 17 ryktespoäng per grej. Och det är helt hemskt. För att man håller på med jättelänge. Jag höll på i över ett år för att bli beundrad med dem. För att jag orkade inte göra uppdragen varje dag för att de var så tråkiga. Så det var hemskt. Catherine är en vänlig liten tjej som dock snackar väldigt, väldigt mycket. Vi gör så. Helt svart utan socker eller mjölk i, precis som hennes själ. Så vi ska återvända och dumpa av kaffet på henne. Och jag måste fortfarande göra loppet med Susanna. Hur ser mitt rykte ut? Nu ska vi se här. Beundrad med Måland. Vänligt inställd, gillad. Beundrad med Silverglidbyn. Vänligt inställd, Vidil. Populär för att pinta, beundrad godset. AI har ju ingenting med, men jag ska snart träffa Mario så det är lugnt. Jarlaheim neutral. Jag måste verkligen jobba upp. Vänligt inställd med Jorvik. Klarar mig på ett tag. Och de här kan inte göra någonting åt än så länge. Det här är det enda jag kan göra någonting åt av de här sista. Jorvik Citys galleria har inga fler uppdrag, så det är omöjligt att få göra mer än så. Wolfhelin kan inte göra någonting med än. Sandfield, de här tre kan inte göra någonting med just nu. Så att jag är körd tills det kommer nya uppdrag. Eller det kommer ju nya uppdrag. Men jag har inga än här. Men jag kommer få dem. Jag kommer högre upp i nivå, tror jag. Men mamma är nog många. Bäst att bli bränd eftersmak. Perfekt. Så varje dag från och med nu får jag blåa uppdrag som kommer bli min död. Men jag ska se ifall jag lyckas hinna göra dem till då och då. Den förra assistenten fick kicken för att han råkade ha mjölk i kaffet. Kaos. Kaffet ska vara som hjärtat, svart. Åh nej, har fler uppdrag? Ja, det blir ju det jag väl har fått. Fler blå. Eller då jag har jobbat upp mitt rykte. Men det blir en annan gång. För jag har en massa kvar uppe i Silverglid. Så att nu lämnar jag Jarlaheim för ett tag framöver.